And then lastly, just Swedish, if you would just sum up your round, you can just answer to me. Okay. Just kind of a general recap of the round. Okay. Blev ju en het start där. Gött att få i lite birdies till att börja med. Och det mesta satt väl rätt så bra. Träffade en hel del fairways och gav mig själv mycket chanser. Och så fick jag lite puttar i början. Fortsatte slå rätt så mycket bra slag och bra puttar också. Men det visade sig inte riktigt på scorekortet. Men jag känner mig rätt nöjd med vart spelet ligger. Så förhoppningsvis kan vi komma in lite i samma flow igen som vi hade där tidigt i varvet och fortsätta liknande under resten av veckan. Jag ser verkligen fram emot det. I'm sure that was perfect. Yeah. Two minutes with Mark and you're done. Okay.